Får du inte kan få köra här. Köpa. En Astral. Vill du köpa en? Ja, det är bra. Akta bajsarna, boysen. Jag kör in alltså. Smaka spåren. Det är bra. Sajt, vänster direkt. Vänster direkt. Vänster. Everybody needs to stand. Jag ser det, tror jag. Vänta framför. Sido. Bananen HP. Ja, Sido. Köpa. Laddar om. Fan, han kommer in. Där Sido. Oj. Ricardo. La. Oh, Zlatan, oh, Zlatan. När börjar matchen idag? 7:30. Den tiden vi inte blir på. 8. Nej, det är bara 7:15. Så kolla. Eller 7:30. Det är nu, ja. Vi upp mitt. Han smyger upp. Ja, det är ju. Och så korta. Jätta korta. Han där hus. Han har inte råd. Det är toppkorta. Sista AB för det där. Vända. En kvar B, eller? Ja. Rigga upp iPaden! Fotboll! Ska du det här? Ja. Jag ska rigga upp S4. Jag ska köra Minimize Windows för att sitta och tappa en. Nej, det ska du inte göra. Det får man inte göra. Det är inte okej. Om du ska sitta på iPaden och kolla liksom. Nej, jag ska inte kolla. Jag byter bara. Rickard gör inte det. Ja, har jag satt igång något här? Hjälp på någon. Hjälp på någon annan. Hjälp mig. Två till. Två hus, boys. Jag har öppnat någon. Ja, Rickard sätter igång då. Ja, men jag sätter igång SVT. Det är inte SVT. Vad kan jag göra? Det är fyra. Vi kör B-runda nu. Vi försöker alltid köra... Först, ganska tidigt i matchen. Då kan vi gå mycket av sig. Vi kör standard i början. Fiff går strikt. Du kan hjälpa dem att häva och lägga hår här. De här grabbarna. Oh shit, vad tjockt. Tycker inte det är värt att hoppa upp där alltså, om vi ska köra B? Alltså. Ja, du behöver inte hoppa upp då. Men, jag har ju flash. Alan, vänta här. Stå nära du. Jag lägger flash här. Över taket. Expo. Mm. Det är bra den här bilen. Har du bara en MP7? Ja, en MP. Den, en till ben någonstans. Kommer. Vi kan köra ändå alltså, men jag kör själv. Ja. Lägg nu. Jag är med. Lägg nu. Färsa. Jag vet, jag springer upp sajt från. Jag kan vara här. Jag vet, sido. Lägg på den. Smokar en ny spawn. Håller ni sidan nu? Jag är bortsmokad. Jag ställer mig på far, eller på. En till sidan, för hjälp. Håsa mig. Jag drar. Kan de flasha pool, eller? Nej, jag håller spawn för att försöka. En spawn. Han målar ta mig. En framme sidan, en framme spawn. Tar du första kontakten där, spawn? Ja, spawn. Två på sidan. Jaha. Jag tog första kontakt. Jag fick ta andra kontakt också. Jag smyger upp ganska snabbt. Jag smakar korta nu. Lägg inget. Mm-hmm. Jag smyger upp smaken. Jag är skett på den här skiten. Jag är uppe långa. Jag sållar dig kort. Jag vet. En långa. Kör den. Jag vet. Två sand. Först över taket, långa öppna. Är det huset sand? Det är målet av det. De är mycket av brandar. Där står sand. Där. Vad har man annan? Innan var det, jag kan bara spara. Kango valv. Farsa är spånen. Här. Ser ni inte? Kango valv.